Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Jag ska gå igenom en del av kapitel 3. Likformighet fortfarande som heter kongruens. Ordet kanske ni har inte träffat förut eller hört förut. Men kongruens handlar hela tiden om att två figurer är likadana. Som jag är en plan spegel, till exempel framför mig, så jag ser mig själv där. Så länge det är en plan spegel. Det finns sådana kurviga speglar som gör dig längre, eller kortare, eller böjda, eller vad det än var. Men om vi pratar om plan spegel, så jag skulle se min egen spegel lika stor som mig då. Eller lika kort som mig, jag är en kort människa. Så att dessa är kongruenta. Två figurer är kongruenta om de har exakt samma storlek och form. Alltså inte samma som likformighet förut. Likformighet så länge två av vinklarna är lika. Där är de likformiga redan. Men här det måste man, alla vinklar är lika. Och alla sidor är lika. Vi ska bara prata i den här avsnittet om trianglar. Kan man komplicera det genom att göra med andra figurer. Men det här, i den här kursen nöjer vi oss med att behandla trianglar. Det finns många sätt att titta om de är kongruenta. En som heter SVS. Vad betyder den? Om man kan se sida, vinkel, sida. Om de är allihopa den är lika, som ni ser här nu. Det måste vara den sida är lika med den sida. Den vinkel är lika. Och sida och en till sida är lika. Då är de redan kongruenta. Men kom ihåg. Att den vinkeln är inte var som helst vinkeln. Den ska vara mellan två sidor. Alla tre sidor är likadana. Så man kan säga så här. Alla dessa. Den sida är lika med den. Den sida är lika med den. Och den är lika med den. De är bara spegel av varandra. Så äter vi SSS. Eller den tredje sätt att kontrollera om de är kongruenta. Är att du har två vinklar. Och sidan emellan är likadana. Så den och den är lika. Och den är lika. Och den sidan emellan är lika. Den heter VSV. Kom ihåg nu då att den här är det är. Måste ni följa för att bevisa att de två figurerna är likadana. Ska vi titta på några exempel. ABC i alla fall. Som är en bok här, är triangel kongruenta, motivera. Ska vi se. Den vinkel är lika med den vinkel. Och den vinkel är lika med den vinkel. Och mellanliggande sida är likadal. De är lika långa. Då har vi VSV vinkel, sida vinkel. Alltså två vinklar och den mellanliggande sida. Så kan man skriva här. VSV. Där är en motivation. Och titta, vi ska titta på den här också. B nu då. Har vi den vinkeln. Och den vinkel är likadana. Och den vinkel och den vinkel är likadana. Och den vinkel och den vinkel är likadana. Men om vi tittar på testet här. Vi kan nästan säga att de är kongruenta. Men det finns ingen som säger VVV. Det finns ingen sån. Då är de icke kongruenta. De är likformiga men inte kongruenta. Okej. Och vi tar sin då. Om vi tittar på den vinkeln. Är lika med den vinkeln. Och den sidan är lika med den sidan.
ni ser inte vad ni är. Den här vinkeln är lika med den här vinkeln då. Och den sida är lika med den här sida. Men vi har ingen som säger här om de är lika. Ska vi kolla först därför att vi har sida, vinkel, sida. Ja? Så kan det vara sida, vinkel, sida. Men vi måste bevisa först att den här är 2. Om vi kan ta Pythagoras sats nu då, så har vi 1,5. Det var inte så bra penna som jag har. Jag ska bara ge ta en penna. Som är mycket lätt finare. Och där är med. Vad blir det nu då? 1,5 adderar med x säger vi först är lika med 2,5. Alla måste vara i kvadraten här. Kvadrat, kvadrat. Så har vi x upphöjt till 2. Och vi har, om vi subtraherar båda led med, med 1,5 upphöjt till 2. Så har vi 6,25 minus 225. Så x upphöjt till 2 är lika med. Vad blir det? 4 då. 0,0 om man säger så. Tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med 2. Så även den här är 2. Då är de kongruenta. Därför att, vad säger den? Vilken motivation har vi? Det ska vara sida, vinkel, sida. Alltså den sida är lika med den sida. Och båda har 90 grader. Och vinkel är likadana också. Och en till sida. Och mellanliggande vinkeln är likadan. Så sida, vinkel, sida. Det var det. Jag kommer att lösa alla uppgifterna från det enklaste till svåraste. Men jag skulle önska att du stannar någonstans och löser dem själva. Annars det blir lite jobbigt för dig. Därför du kommer inte lära någonting. Men om du vill lära någonting, lösa dem först. Och sen kommer du tillbaka till mina genomgångar eller till mina lösningar. Så att du lär dig. Särskilt när du har ingen annan att hjälpa till hemma, till exempel hos er. Okej? Lycka till!